Hejsan, Johan Hjalmarsson heter jag. Jobbar som säljare på BV Symbra Packaging. Idag står vi i vår fabrik i Vårgårda för att presentera vårt segment Fabricated Foam. Fabricated Foam används mestadels för emballage och förpackningar. Ofta förknippar man Fabricated Foam med mindre produktionsserier. Men med en genomtänkt konstruktion så tillämpas även materialet till större volymer och kan konkurrera med andra material på marknaden. Fördelarna med Fabricated Foam är dess unika stötskyddsegenskaper. Det är väldigt låga verktygskostnader, vilket gör att du kan få en kundunik lösning till en relativt billig peng. Och materialet är 100% återvinningsbart. Vi samarbetar även med västleverantörer, vilket ger oss möjlighet att kunna erbjuda våra kunder en helhetslösning. Vår designavdelning står redo för att hjälpa er med era behov. Hör av er till oss på BV Symbra så hjälper vi er.